De är som Ikea-möbler. De verkar så himla bra när man väljer dem, men snart märker man att det fattas skruva på det här. Nu ska jag alla jobba hemma. Det har ni märkt, Telias senaste kampanj. För det första, jag måste bara säga det här med Telia. Varför har de bytt namn? Vad var det för fel på Televerket? Allting byter namn nu och ska heta någonting på Lia. Det är ju så. Ja, Televerket blir Telia. Det här chokladbolaget vart Candelia. Insektsbett Borrelia. Det är bara så. Okej. Okay. I alla fall. Ja, och då ska alla jobba hemma. Och jag tycker för det första, allt passar inte jobba hemma. Jag ser på min granna. En är slaktare. Jag vill inte att han ska jobba hemma. När man är ute och cyklar runt kvarteret så får man något tarmvred i huvudet liksom. Nej tack. Och den andra, han är polis. Ska han då gå hem och vänta på att frun begår något brott där hemma i huset liksom? Så han kan sätta på, ja, handklovarna. I alla fall. Men, i alla fall. Jag har ju också jobbat hemma nu i 6 år. Jag har kvarter hemma. Kvarter har jag. Fan inte. Kontor heter det. Kukulilajadli. Alltså. Börjar bli lite dizzy så. I alla fall, jag har kontor hemma. Och jag tycker för det första, när börjar man att jobba när man jobbar hemma? Har du någon fast tid? Ja, ah, just det. Det är det där. Ögonen har åkt upp direkt. Nej, men det är upp till jag själv. Och då har jag bestämt att jag börjar efter frukost. Så, det gör du också, ja. Men en frukost, den kan man ju dra ut på. Ja, exakt. På tår, macka till. Du vet, chipspåse. Det jobbar på lite framåt lunch kan man säga så. Och sen säger man allting som måste göras hemma också. Jag blir helt enkelt, ja men gud, när jag ändå är hem, då kan jag beskära buskarna och vaxa bilen och fixa här. Och sen när jag äntligen sätter mig, och så ska jag sätta igång, då kommer min gubbe. Han jobbar också hemma nämligen. Ha, då kommer han där och börjar pussa sin nacken och tycker att, ska vi inte passa på nu när ungen är på dagis? Och där går en kvart till. Exakt, ni vet hur det är. Man vill ju sova lite efteråt också. Hundar är ingen skam alls. Alltså. De är sådär, de kan springa rätt in i soffan. Boom, vad händer? Soffan. Och de är sådär, samma sak med mat. Alltså. Lägg någonting i en skål, ställ det framför en hund så käkar han. Direkt alltså. Man kan stå bredvid och säga, är det gott va? Ingen aning. Mat! Katter är mycket mer kräsna alltså. Min katt, så här, man ställer fram en tonfisk så jag säger, jaha. Och det, vad är det här? Det är tonfisk, kom igen. Va? Ja, men det är tonfisk. Du, det här är inte ens tillagat. Ja, men andra katter får viskas. De skulle väl gärna vilja ha tonfisk. Eller, tonfisk om katten själv får välja. Du, nu tycker jag att det här samtalet börjar spåra ur. För det är ju någonting som har hänt i Sverige, va? Jag förstod det här första gången, att något allvarligt har inträffat i vårt land, när jag kommer den här gången till centralstationen. Och den här killen som alltid har suttit där, Tjepavikot. När han inte längre sa Tjepavikot, utan han sa Bingolotter. Nej, alltså det är lika bra jag säger det med en gång, så är det sagt. Det är nämligen så att jag lider av en svår splittring, en svår kombination. Jag tror alltså att jag är den enda nu levande människa överhuvudtaget som på en och samma gång är norrman och har en pessimistisk livssyn. Det finns inga norrmän här, va? Ja, det är skönt att kunna prata fritt. Men jag menar, att vara norsk och pessimist på en och samma gång, det är ju ungefär lika dumt som om man på en och samma gång till exempel skulle vara en sån där skinnskalle och neger, alltså. Det finns faktiskt en sån i Göteborg där jag bor just nu, och jag säger bara en sak. En resa in i hans hjärna måste vara som en sån där religiös buddhistisk upplevelse av den stora befriande tomheten eller någonting sånt. Alltså, jag tror att alla ni här håller med mig om det, att de här skinnskallarna, de är ju tragiska typer. Men ibland måste man nästan skratta åt dem. Det var en kompis som såg när de demonstrerade i Alingsås några mil från Göteborg för ett tag sedan.
Och då var det alltså en sån där 15-årig snaggad kille som fick syn på polisen. Så började han skrika: fascistsvin, fascistsvin! Och så var det hans äldre kompis som kom fram till honom: nej, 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 det är inte de som är fascister, det är vi, det är vi, det är vi! Det är många här i Stockholm som har basilskräck. Har ni basilskräck? Nej. Inte? Ja, alltså min kompis, hon är härifrån, hon är extrem alltså. Hon tar med egna tidningar till frissan, då fattar ni. Hon vet inte vad det är för äckelhöga som har sitter och bläddrar i dem som ligger där. Hon är så. Hon tar med galget till krogen också. Hon är jävligt speciell alltså så. Och sen när hon går på offentliga toaletter, då står hon och kissar. Och det är tydligen rätt vanligt att tjejer gör det. Har vi fler tjejer som står och kissar här? Ja, kom igen och erkänn. Ja, och där står de. Visst, visst, då är det. Och jag har alltid undrat hur det kommer sig att det är så slabbigt in på dammoken av alla ställen. Det är ju sånt som ni, eller hur? Ja, men för sen när jag kommer så sätter jag mig där splätt här bak. Och jag ser inte riktigt runt heller vad fan det är som händer här bakom. Jag tycker det är obehagligt faktiskt. Det kan ni tänka på. Nej, men jag kan trösta. Hon får det fröken Sverige, hon är också så. Det är läst. Hon står och kissar. Och sen när hon ringer från offentliga telefoner, då tar hon i luren med en näsduk. Ja, det är sant. Så kommer man efter igen, då får man henne snor i handen. Ja, jag är född här i Stockholm 1950, så jag har blivit 46 år nu. Och det är ju den här åldern då när ens barn allt mer börjar skämmas för en. När min dotter insåg att jag var ett år äldre än Loket, och gick hon ut och spydde. Det gjorde faktiskt jag också. Efter en stund så fick vi sällskap av min fru. Sen är jag ganska fascinerad av den här ordkarga värmländska mannen. När jag var ny där i Munkfors och jobbade på dagis en period, så var det en kille där, som en litet barn alltså, som gjorde illa sig på inne på snickeriet. Han sågade sig i handen då med motorsågen. Alltså i Munkfors är det obligatorisk motorsågsutbildning från 5 år då. Det var 7 år tidigare, men fullmäktige sänkte det där till 5 år, för det var också ett sätt att kapa dagisköerna. Och vi ringde då efter en taxi, för vi förstod att handen behövde sys, och en manlig taxichaufför. Och vi åkte då iväg till sjukhuset. Munkfors sjukhus ligger i Hagfors. Hagfors sjukhus ligger i Torsby. Torsby sjukhus ligger i Sunne. Det är ett samarbete mellan taxi och landstinget. Och den här taxichauffören, han sa inte ett ord de här 4 milen upp till sjukhuset i Hagfors. Och där fick grabben sin hand omsedd och sydd. Taxin väntade. Vi körde tillbaka ner till Munkfors. Och där klev jag av tidigare, för dagis hade stängt. Så sa jag åt pojken det, att nu får du visa taxichauffören hem till dig, sa jag. Så kör han hem dig. Då vände han sig om och sa: det behövs inte, det är min pöjk. Män älskar kärnkraften. Men vuxna män kan falla i gråt när de ser Barsebäck. Men det är så otroligt, det är så stort, det är så komplicerat, och det är så otroligt farligt. Man måste ha skyddshjälm, man måste ha speciella skyddskläder, man måste fan ha speciella tofflor till och med. Ja, och jag menar, visst kan det hända en olycka, men va? Lite strålning har väl aldrig dödat en motorman? Jag menar, det är först när olyckan är framme som man äntligen får chansen att samla ihop hela sin familj och säga: det här är en krissituation, men lita på mig. Och packa in allihopa i sin Volvo Kombi 740 och köra till övre Norrland med 150 km i timmen. Hel nykter. Alltså, jag menar, det är väl därför män, framförallt manliga politiker, kan uttala sig så jävla tvärsäkert om saker de inte känner till. Förvaringen av kärnkraftsavfallet, det ska ligga i 100 000 år för att bli ofarligt. Sa du? 100 000 år? Lita på mig, det går jag i god för. Alltså, men man kan ju inte veta. Men om vi så spränger ett bergrum 300 meter ner i urberget och klär dess väggar med armeringsjärn och betong, och i mitten lägger en blysarkofag i vilken vi placerar uranstavarna inlindade i den optimala säkerhetsåtgärden Pampers, som varken luddar eller läcker, vi kan fortfarande inte vara säkra. Och dessutom, vi sa faktiskt nej. Vi gjorde det. Vi sa klart och tydligt nej. Nu har de tolkat det
som jag. Och de sitter kvar på sina poster. Billy Butt fick 5 år för samma sak. Är det flera som har växt upp på bondgård, får vi säga? Har vi några bondar? Tid, du och jag. Du har ändå kvar för orten, säger jag. Ja, men det är bra. Du har ingen basinskräck heller. Nej, precis. Det är sådär. Jag tycker det är så skönt också. För som kvinna var på en bondgård, det spelar ingen roll hur man ser ut. Alltså. Huvudsaken är att man är stark och robust och kan lyfta en traktor som har kört fast. Och jag tror det är därför jag är så fascinerad av modet idag. Alltså. Kan ni fatta att det här tontmodet från 70-talet kom tillbaka? De här kläderna man lovde, de här ska jag aldrig mer ta på mig. De hänger jag för nu. Ni vet, de här utsvängda, blommiga brallar, så här platådojar. Och så banlånpol och så här. Så här. Och när man tar av sig dem, då kan man driva en hel förort med elektricitet. Liksom. Oh shit, oh shit. Jag fattar inte att det kom tillbaka, för att de som såg ut så i min skol, de överlevde inte högstadiet, det kan jag säga. De tog vi hand om. Punkt slut. Fast ibland blir man nostalgisk också. Häromdagen, då såg jag en tjej, hon hade sån här orange teddyhjälm. Kommer ni ihåg det? Inte? Alltså det var så otroligt. Jag hade en som 60-talet, så jag blev så här, åh gud, har de där kom tillbaka? Då sa hon så här, vad menar du? Och då såg jag, det var hennes hår. Alla, både norrmän och svenskar, håller ju på den här föreställningen om att norrmän, de är alltid pigga och glada. Möter du en norrman och han inte behandlar dig trevligt och glatt, så är du förmodligen en säl. Och då kan ni tänka då att... Så då kan ni tänka att min uppväxt i Norge som pessimist var inte särskilt lätt alltså. Jag gick i en frireligiös söndagsskolegrupp när jag var liten som hette GGG-gruppa. Kan ni tänka vad det står för? Glade, gode gutter-gruppa. Varje söndag under hela min uppväxt stod jag och sjöng. Husk alltid på att du är en GG-gut, en glad GG-gut, en god GG-gut. Så jag tyckte ju då, det var ju jätteskönt sen när jag kom hit till Sverige då, för att överallt liksom i alla tidningar, på tv, i radio, när man frågade folk hur de mådde, så fick man höra liksom, det är kris nu. Här vill jag bo, kände jag. Här är jag hemma, alltså. Men det är ju inte så lätt här, eller, för att så fort ni svenskar då får höra att jag är norsk, då får vi höra, åh du är norsk, ni är nog, men ni är alltid så pigga och glada, även om ni är arga så låter ni glada. Jag är så inmar i sinne på det, alltså! Och någon har till och med sagt mig det, att när vi norrmän ska låta romantiska då, rent av erotiska, så låter vi också bara sådär pigga och glada. Morgon, jag är så inmar i kåt, alltså! Men när ni svenskar säger då att vi norrmän alltid är så pigga och glada, jag säger bara en sak. Den berömde konstnären Edvard Munch som gjorde målningen Skriet, hur glad var han? Jag kunde inte hjälpa dig att gå omkring och oroa mig för allt möjligt. Till exempel då så är jag hypokondriker. Kommer ni ihåg när den här AIDS-kampanjen rasade som värst här i Sverige? Så var liksom affischer över hela stan. AIDS-faran, AIDS-hotet. Alla var dödsförskräckta. Just under den perioden så gick jag en gång rakt in i en glasdörr på Sparbanken i Göteborg då. Och jag låg där på golvet, blodet bara sprutade upp pannan på mig. Och alla såg liksom, blod, AIDS, jag kan vara smittad. Alla backade 5 meter med en gång. Jag låg där helt ensam på golvet och jag tänkte, fega jävla, tänkte jag. Det finns ingen mänsklighet kvar längre, tänkte jag. Plötsligt så kommer det faktiskt då en ung söt flicka fram till mig och frågar, kan jag hjälpa dig med någonting? Så tänkte jag, varför kommer hon nu då? Varför är inte hon rädd? Hon är säkert smittad själv. Nej, jag ska inte ha någon med. Nej. Jag var sjuk. Jag var allvarligt sjuk. Och jag fick reda på det. Jag gick till doktorn och så hade jag låga blodvärden då när jag hade kollat den här fläcken. Och så sa de så här, ja, du har väl låga blodvärden. Jag har ingen aning om vad man ska ha. Så jag sa, framförallt har du väldigt oroväckande låga trombocyter. Och då är man så här, alltså de gamla kompisarna trombocyterna. Ja, vad fan pratar du om? Blodplättarna. Jaha. Vad har jag då? 14 stycken. Eller vad? Vad är det som gäller? 14 av 50 av 400. Och då känner man sig lite grann som Olof Johansson när han får SIFO-siffrorna så där. 4,2% sa du, av hur många möjliga? Jag har ingen aning.
Så det var lite oroväckande, det var det. Men vad det handlar om är alltså, det är motsatsen till AIDS. Det handlar om att immunförsvaret blir för starkt. Alltså, ni tänker, immunförsvaret är ju kroppens dörrvakter. Kroppens soldater, de kroppens dörrvakterna. När det kommer virus och grejer så tar de lägg och är så här, nej, det här är din syrras lägg, det har du förfalskat, stick iväg alltså. Och du och dina viruskompisar, ni bara kommer in här och ställer till bråk, ni kommer inte in alltså. Har man AIDS då är de så här, tjena, kom in allihopa, jajamän, infektera här, det är jättebra. Men om man har, som jag, aplastisk anemi, så är det som att ha skinhead som dörrvakter. De släpper inte in en jävel och sen går de in och spör personalen. Det är verkligen, oh. Så är det, de har vandrat runt där i kroppen och varit såhär, fan har vi spöat dem, vad ska vi göra? Kolla benmärgen, vi tar dem! Han hade ingen aning om att vi var på väg. Men skinheads är kul. Skinheads är roliga, jag tycker det är så jävla roligt. Det roligaste med skinheads är att de aldrig kan stå för att de är skinheads. Man ser skinheads, men det är bara svart eller vitt och så, här, så är skinheads och såhär, ja men jag är inte rasist egentligen. Nej men jag är bara nationalist, jag tycker om musiken och gemenskapen och kläderna och så. Så är någon annan såhär, ja men jag är bara patriot, jag är inte alls rasist. Alltså, om man inte förväntar sig att bli så trött på att bli tagen för rasist, om man inte förväntar sig att bli tagen för rasist, om man har kängor, hängslen och rakat huvud, då är man antingen dum eller jävligt dum alltså. Det finns inga mellanting, man får ta det. Man ser aldrig någon kille i brevbäraruniform som står och är så här, åh vadå, bara för att jag har de här kläderna betyder inte att jag delar ut post alltså. Satt hemma och åt cornflakes. Då ringde det på dörren. Jag öppnade. Utanför stod 5 stycken skinnskallar med järnrör i händerna. Och jag blev rädd. Som man blir när det står 5 skinnskallar med järnrör i händerna. Ungefär lika rädd som man blir om det står 5 järnskallar med skinnrör i händerna. Och, de log. Och höll upp ett hakkors samt en fullmakt. Och jag läste. Och det visade sig alltså att de här var utsända av Näringslivets institut för konsumtionsstimulerande åtgärder. Och så gick de in i min lägenhet och började slå sönder möblerna. Och, men det är inte så roligt att få såna möbler sönderslagna, men alltså, de gjorde det på ett trevligt sätt. Prata under tiden, berätta att ja, jag hade inte konsumerat tillräckligt med möbler de senaste åren. Det här var en stimulansåtgärd som jag inte alls skulle ta personligt. Och vad berättar de mer? Jo, det var ett ALU-projekt det hela. Och jag frågade vem som betalade. Och det ville de inte säga. Men hela tiden medan de slog så skanderade de så. Ein Volk, Ein Reich, Ein Führermöben Adolf. Och det där som jag trodde var ett hakkors, det var bara 4 sammanlödda IKEA-nycklar. Så. Det här var för ett halvår sedan. Häromveckan kom den tillbaka. Och nu var den utsända av försäkringsbolaget Skandia. Som aktiva försäkringsincitament. Och så frågade de om jag hade en olycksfallsförsäkring. Nej, sa jag. Och det visade sig alltså att om jag inte hade tagit en olycksfallsförsäkring och skandit inom en vecka så skulle de komma tillbaka och få mig att önska att jag hade gjort det. För det är precis här försäkringsbolagen jobbar numera va? Med någon form av förtäckta hot. Det är så här, vem betalar dina räkningar om något händer dig? Ja, kan man se på reklamplanscher. Det är precis som de här med maffiabossarna i så gamla svartvita gangsterfilmer. Det är så här, you know, Charlie, it would be very sad if something happened to your family, you know. You come tomorrow, you bring a big fat bunch of money and you ask for me, Björn Wallerat. Okay. Ja, men det där är helt fascinerande, för när jag ligger ner, du är platt bröstet. Känner ni igen det också? Ja, men de åker lite... Jag vet inte var de tar vid. De är borta så, va? Herregud, min dotter kom in här om morgonen när jag låg där i sängen. Men mamma, dina tuttar alldeles nerfällda. Då var det tur att vi var släkter, kan jag säga. Men sen när man sätter sig upp, då kommer de tillbaka igen, eller hur? Ja, det gör de. Men det här med att brösten försvinner, det händer vid ett annat tillfälle också. Och det är när man gör sån där jädra mammografi.
Just det, de rysa damerna. Jag ska beskriva för killen. Det är bra strontgen. Det går till så här. Man förvandlar någonting som är runt och mjukt och hänga lite fint så här till någonting annat som är platt, hårt och står rätt ut från kroppen. Så. Som ett bokstöd ungefär. Och mina bröst, de reagerar på en sån mammografiapparat ungefär som en penis reagerar i en isvak, okej? Okay? Ja, de finns inte, det är så. Sista var det, då knäppte upp, då står det, vi är på lunch. Ja, det är rätt. Nej. Ja, herregud. Men det är inte alltid roligt alltså. När man ska gå hand i kläder är det fan inte kul alltså. Jag gick in i en sån här underklädesbutik och så sa jag att jag ville ha en sån här push-up-BH, ni vet så. Då sa jag expediten till mig, du i ditt fall så skulle jag nog köpa en stay-up istället. Hon är död nu. En annan grej som är rätt roligt eller säga, det är heligt för värmländska männen, det är det här med jakt. Och det är inte nådigt att liksom vara negativ till det heller. Det var en annan 08, en stockholmare som, han var vegan. Och han flyttade upp till Likenäs, norra Värmland. Och han försökte alltså med alla medel stoppa jakten där uppe. Och honom hittade de alltså skjuten med 3 kulhål i ryggen. Och polischefen, som dessutom då var ledare för jaktlaget där uppe, han sa att detta, sa han, är det värsta självmord vi någonsin har sett, sa han. Jag såg på Tvärsnytt en intervju där med en jägare som satt och pratade om att de vill, alltså jägarna i Värmland vill då rädda lodjuren genom att skjuta dem. Och då sa han så här att vi måste skjuta lodjuret nu, sa han, för att lodjuret har börjat tappa respekten för människan. Och då frågade reportern om han inte trodde att den pedagogiska effekten kanske gick förlorad då. Och var han tyst länge, så sa han, pedagogiskt och pedagogiskt, du vet, för min del så tycker jag att vi ska ha en viss jakt på pedagoger också, så. Det är, men det är många frågor man undrar över här i livet. Som står på komiker så är det ju som här frågorna man grundar över. Till exempel, jag läste i en tidning att kvinnor har 53 erogena zoner. Och då blev jag jävligt nervös, för jag tror att jag kan 2 utav dem. Alltså. Och hade det stått ett 50-tal så hade jag väl inte reflekterat så mycket över det, men 53? Hur fan kommer man fram till en sån exakt siffra? Alltså, kommer man fram till en tjej och så är man så här, är det skönt? Okej, det är nummer 12. Så. Kan man få forskningsstipendium för att försöka hitta nummer 54? Så. Jag läste också att om man käkar anabola steroider så krymper pungkulorna. Kommer jag på att de här killarna som käkar anabola, de är inte större än vad de var innan egentligen. Alltså. De är bara större i förhållande till sina pungkulor. En enkel synvilla bara. Krymp en del så resten större ut. Så enkelt är det. Vem fan var det som kom på det här att frukt är godis? Det är ju total lögn. Det är som att säga korv är tårta. Sänk marginalskatten annars flyr alla dugliga landet. Sänk marginalskatterna, annars flyr alla dugliga och högutbildade landet. Håkan Mogren har hotat mycket med det här. Jag undrar hur kommer det se ut när Håkan Mogren lämnar landet. Om han ställer sig längst ute på någon pir i Helsingborg, en knallgul flytväst och skrika, om du inte sänker marginalskatterna då hoppar jag i här, vet ni, och simmar över. Och vi säger snälla Håkan Mogren, du får inte lämna landet. Vi gör vad som helst, vi stänger alla skolor och dagis, vi skjuter av pensionären och de handikappade. Vi gör vad som helst, bara du inte lämnar oss. För du är det finaste vi vet, du är det vackraste i världen. Nej, men hörni, ett allvarsord så här mot slutet bara. Alltså, vad är det här för argument? De högutbildade flyr landet. Men alltså, låt dem fly då. Så kanske vi äntligen får in alla iranska mikrobiologer från korvkioskerna. Ni får önska vilken sångartist ni vill, och jag ska i alla fall försöka och härma den. Varsågod och önska. Ja. Delay vad har det här, okej. Fiskarna simmar i havet. Okej.
bara sett att har han varit med på mixningarna sin senaste skiva? Han hörs ju inte liksom. Tommy Körberg, ja. Åh gud, har ni sett han? Har ni sett han i Sound of Music? Det är fan synd om han. Det är en av dem som sjunger såhär. Edelweiss, Edelweiss. Och han gör allt av den stackars jävla låten liksom. Edelweiss, Edelweiss. Och så Mariah Carey till slut. Skickligt jobbat alltså. Ja, det är verkligen. Ja, var det några sista här? Lilinfors, okej. Nu kommer vi in på staccato-sångarna här. Det är min favorit här. Lilinfors, staccato. Du är den enda som får mig att minna din mun, dina ögon, din ljudna bestämma min längtan är bara du. Då du mig ska ha en hälta litet ho, är jag din. Tack. Då ska jag be att få avsluta med min favorit bland staccato-sångarna. Det är nämligen Josefin Nilsson i Armo Singers. Se mig för här, här, jag.